det bästa att jag tar det lugnt här, för du vet ju att jag är lite dålig på att köra. Om vi har konstapeln här bredvid så är det bäst att vi kör lugnt och varsamt. Ja, du är tur där fröken att du precis slog om då, men det var nära att köra mot rött. Okej, jag tror håret är torrt nu alltså. Ni vet ju, för ett par videor sen så hittade, alltså jag undrar hur man låser upp den här nu, vänta, öppna, så. Då hittade Sara den här konstiga underjordiska gången ner till den här källaren. Alltså jag vågar inte gå ner där, inte speciellt när jag är helt själv i huset. Sara är hos sin kompis och sover över just nu. Eftersom att hon är borta idag så hade jag tänkt att vi skulle kolla med Blocksburg-polisen om vad det här är för någonting. För byggarbetarna som byggde huset har ingen aning om vad det här är heller. Så jag har ingen aning var den här källan är och hur den uppkom. Alltså var det någonting som bara rasade in ner liksom när vi byggde huset, grunden. Och så var det typ ett, jag vet inte, fängelse någonting. Nej, jag har ingen aning. Jag tänkte att vi skulle åka i alla fall till Blocksburg-polisen och höra vad de har att säga. Om de kan komma till mig också och undersöka den här brottsplatsen. Det kanske inte är brottsplats, men det kanske är någon som har bott där hela tiden när vi har bott i huset. Jag vet inte. Så vi åker in till Blocksburgs City Hall för att hitta en polis som vi kan snacka med. Och innan dess, innan vi gör det, nu när klockan är ändå, gud, jobbar polisen så här sent? För sig, de jobbar väl jämt. Innan det så tänkte jag faktiskt ta och dricka lite läsk, för jag är så himla törstig. Faktum är, jag ska dricka lite IRL också. Det är viktigt att dricka vatten, hörni. Nu tar vi och dricker den här läsken. Nice. Och så åker vi vidare, så får vi hoppas att polisen är på plats. Okej, vi ska se här. Ser lite mörkt ut här inne, men nej. Det är tänt ändå. Det är tänt. Okej, det är ni om polisen står här uppe. Okej, nice. Hallå, hej konstapeln. Ja, men god dag fröken. Konstapel Per, visst var det så? Jajamän, det stämmer bra. Konstapeln, jag har någonting du måste kolla på. Det är någonting oroväckande i mitt nybyggda hus. Okej, berätta mer. Skulle vi kunna berätta mer i bilen? Absolut. Jag skulle gärna vilja ta dig dit. Är det okej att vi åker din bil? Vi har lite problem med motorn i min. Ja, absolut. Den har som sagt blivit bortvarslad. Okej. Jag hoppas att det inte är på grund av att det är någonting konstapeln har gjort. Att han har parkerat fel. Misstänker brott, va? Kan vara en biltjuv i farten. Okej. Okay. Men vi får se. Okej. Okay. Jag har inte riktigt undersökt fallet. Det låter ju inte speciellt bra att vi har biltjuvar här i Blocksburg. Nej, det är ganska vanligt så här på kvällskvisten att bilar försvinner. Okej, det är bäst att jag tar det lugnt här, för du vet ju att jag är lite dålig på att köra. Om vi har konstapeln här bredvid så är det bäst att vi kör lugnt och varsamt. Ja, du är tur där fröken att du precis slog om då, men det var nära att köra mot rött. Oj. Ja, och vi har ju faktiskt en stoppskylt här, så det är viktigt att man stannar vid den också och inte bara kör på. Mycket bra. Ja, eller hur? Men titta, här står ju någon. Det där är ju min bil. Är det där din konstapeln? Det här är min polisbil. Får jag fråga varför den står här? Jag har ingen aning vad den står här och gör. Tyvärr konstapeln, jag har ingen aning. Jag har ju en väldigt fin bil och jag har ingen användning av konstapelns bil. Okej. Okay. Ja, jag får ta och svepa den här för finger och tryck sen. Ja, det är lika bra. Ja, det är inte jag i alla fall. Okej, okay. Oj, shit. Jag måste ta det lite lugnt, jag är lite nervös nu när polisen är här. Oj, nu lackar jag fast också. Hur var det egentligen? Tack konstapeln. Nu ska du få se här. Alltså grejen är det. Det här huset är helt nybyggt. Och de som har byggt huset har sagt att de inte har någon aning heller vad som har hänt. Det är liksom inga skador på huset eller någonting. Förutom en dag när min dotter skulle ta en bok i bokhyllan, så öppnades det en hemlig vägg. Ser du den här hemliga dörren? Mycket intressant. Och ta oss en kik. Ja, jag gör det gärna. Och det ser lite obehagligt ut här nere också. Ser du? Okej.
Är det en gammal pepperoni-pizza det där? Jag tror det faktiskt. Det är förövaren, gillar den förövaren pepperoni? Jag vet inte, det ser så ut då. Han har bara sparat en slice. Ja, måste ha varit hungrig den stackaren. Men vad tror du att det är för någonting? Ja, alltså min expertis säger att det är ett solklart fall av hemlös som har brytt sig in då. Men hur kunde de ha alltså, för jag har inte ens vetat om den här källaren. Hur kunde de ha byggt den här källaren? Jag fattar ingenting. Måste ha haft hjälp. Måste haft hjälp från någon rik. Någon stor fräsare. Aha. Men tror du att det är någon som är kvar här? Det känns liksom lite övergivet. Om man tittar lite här på pizzan va, och känner på den så känns den fortfarande ganska varm. Va? Okej. Okay. Det tyder ju ett klart tecken på att förövaren håller sin närhet. Okej, det här känns inte så bra, men vad tycker konstapeln att vi ska göra? Det här ja, känns du inte bör bra. Ju sätta upp lite kameror. Ah, smart! Det är ju jättesmart ju! Det ska jag absolut ta med mig. Det ska jag absolut göra, sätta upp kameror så att vi ser om vi kan haffa den här förövaren. Eftersom brott inte ännu har begått så kan vi tyvärr inte göra så mycket utan att ha bildbevis. Ja, jag förstår. Men det var jättebra information, konstapeln. Tack så himla mycket. Jag ska lova, jag ska sätta upp kameran på en gång när du åkt härifrån. Ja, det låter bra. Tänk på att inte köra mot rött och inte sno bilar så kommer det gå bra för dig i framtiden. Ja, men vad bra. Tack så mycket, konstapeln. Perfekt, där åker han iväg, konstapeln. Och shit vad jag är nöjd. Hörrni, ni vet ju att man kan sätta dit övervakningskameror. Och det tänker jag att vi gör nere i källaren. Tänk om vi kommer hitta förövaren, som konstapeln sa. Tänk om vi kommer hitta honom nere i källaren på övervakningskamerorna. Okej, vi är inne i byggläget just nu och jag tänker, vi har faktiskt, jag har inte ens tänkt på det. Jag har inte satt upp en enda övervakningskamera i det här huset alls. Och det är klart vi måste ha det. Nu ska vi se. Det borde ligga på, vad har vi det någonstans? Elektronik. Här har vi dem. Vilka övervakningskameror tyckte jag var bäst, frågan? Prova den här. Undrar om vi ska ha en övervakningskamera som sitter här inne. Där. Och sen så tänker jag, jag vill ha flera stycken här inne eftersom att jag är lite orolig på vad som egentligen försiggår här. Jag sätter en i, vi ska se om vi går upp här. Så har vi faktiskt att vi sätter en här också. Nice! Och vet ni, bara för det så tänker jag också att vi kanske sätter den ute. För att personen kommer ju in igenom våra dörrar. Vi har ju två dörrar i det här huset. Så antingen kommer personen in genom den här dörren, eller så kommer den igenom in genom den här dörren. I och med att jag vill att de ska vara kamouflerade, så kanske jag tar och färgar de här. Nice, titta, jag färgar samma färg som väggarna är. Och sen så färgar jag den där med. Alltså gud, jag är så glad att jag fick hjälp av konstapel Per. Alltså jag är så himla nöjd över det. Att han ens kom på det här med övervakningssystemet, att det är det man ska ha. Alltså, nu ska vi gå in och kolla på datorerna. Och just det, den där kanske vi ska ändra i en annan färg. Men det kan vi lösa sen. Vi ska se, vi har dator. Vi har nog bara en dator uppe. Aha, vi har bara Saras dator. Oh my god, jag måste fixa en egen dator. Jag får sitta här. Jag får sitta vid datorn här. Och sen så tar vi och kollar security cameras. Inte här, sjukt bra! Oh my god. Och här är vi inne, innanför. Och här är ju också om man går in eller ut. Och så ser man ju på om förövaren går ner här. Och sen så har vi dörren. Och där. Här är liksom in. Det här är så sjukt bra. Alltså nej. Jag är så nöjd, men det är någonting vi måste göra. Vi ska stänga här. Jag vill inte oroa Sara med det här med den här källarpersonen som tydligen hänger i våran källare för mycket. Det är därför just jag tog hem den här polisen lagom till att Sara var borta hos sin kompis. För jag vill inte oroa henne för mycket. Egentligen, jag måste egentligen typ fixa här. Stoppa undan lite i kylskåpet. Alltså gud vad obehagligt. Om det skulle vara någon person här som typ går och äter i vårat kylskåp. Och typ bara bor och typ kollar på tv när vi sover eller någonting. Gud vad obehagligt. Vem tror ni ens att det är? Jag tror inte det är Tom den här gången. Det tror jag inte. Eller? Ni får skriva i kommentarsfältet vem ni tror att det kan vara.
Ni får det så himla bra, så syns vi i nästa video, okej? Okay. Hejdå! Vad heter det? Jag ska säga det. Min bil var bortbärgad. Nej, jag såg det. Det kan bli jobbigare än vad jag trodde. Ja, roligt.